tillbaka till Karlstad och till Melodifestival-cirkusen som drog igång igår kväll. Maria, du har med dig en av huvudpersonerna. Det har jag. Jag kan säga att de flesta artister ligger fortfarande och sover. Men en som var uppe med tuppen, 8:30, klev han in här vid frukosten med hela familjen. David Lindgren, god morgon. God morgon. Hur mår du idag? Bra. Faktiskt lite trött, men man är fortfarande lite hög tror jag efter gårdagen. Ja, vi såg dig showa loss på scenen och leda en väldigt stabil sändning framåt. Hur kändes det för dig? Nej, men det kändes, som du sa, stabilt. Jag tyckte det kändes bra. Jag tyckte att vi pratade mycket om att innan att vi ville att det skulle vara en kärleksfull och en varm sändning och känsla på programmet. Det känns som att vi lyckas med det. Vi vill lägga en trygg grund så vi kan bygga vidare på. Så att, men det var ju en recensent som skrev det manuset till oss, så det var ganska lätt. Ja, men och det var ju många skratt på det. Mm. Var det tanken att det bara skulle vara så, eller finns det en viss igenkänning i det? Nej, men det är klart man vill ha ett skratt från det, men det är också roligt tycker jag att lyfta fram såna här grejer som folk skriver. Men jag tycker det på riktigt är... Jag förstår vad man menar. Att den där är från när jag gick vidare till finalen 2016. Han fattar inte hur jag kan gå vidare till final hela tiden. Jag är så tråkig liksom, men jag går väl hem liksom. Och jag fattar det som artist. Jag är ingen edgy liksom, kille med, som säger vassa grejer. Jag är liksom en vanlig familjefar som har det här som jobb och älskar mitt jobb. Och det blir ointressant kan jag tänka mig. Men det är jäkla skönt att han ändå skriver att det funkar i alla hem. Och det är det jag vill, att vara folklig. Jag tycker det känns jättebra. Jag trivs i den rollen. Bättre än jag trivs i som att vara popartist. Ja, okej. Men det gör du bra också. Men just familjefar, du har ju mer än familjen på hela turnén. Mm. Och för tidigare har du sagt att det var lite jobbigt att vara ifrån familjen. Verkligen. Vad betyder det att de är med? Det är skitskönt. Alltså, det var en fantastisk vecka. Min fru är med, hon stylar ju med och gör alla kläder till sändningarna. Och att barnen är med, så har vi den här helgen är svärföräldrar med och passar barnen när vi jobbar, och så har vi en barnflicka, så varvar vi det där. Men jag har också ett eget hotellrum som jag, så jag vet att jag får sova. Skönt. Ja, jag har förstått också att hockeyspelare gör som när de gör VM och sånt, då har de också ett eget hotellrum så att de får sova i alla fall. Det betyder att du är en stjärna, David. Ja, tack snälla och varmt lycka till de kommande veckorna. Du, tack så hemskt mycket.